när vi har kört fram till den här början, Fagerstadstunneln av i. Och som sagt, det som är rött, det är det som tar i undersökningsprofilen. Så här tar vår data slut och då Jesper ser till att vi kommer upp och så kör vi från luften här. Och de olika färgerna, det är alltså intensiteten på signalen. Och nu börjar de igen. LKO-teknik.